Okej, nitton. Vi undersöker rekursionssystemet, så ser rekursionssystemet där. Vi skulle sätta in A är lika med 3 och B är lika med 14, så sätter jag in det. Så I är lika med, nej, plus ska det vara. Okej. Plus 3x är lika med 14. Och den andra, y minus 3x är lika med 2. Om man tar additionsmetoden, den här är 0. Så har vi 2y är lika med 16. Delar den med 2, delar den med 2. Så får vi y är lika med. Sen ser vi att om vi använder andra ekvationen då, om det här är andra ekvation, den där, så använder jag den. Så har jag, ska jag göra så, så att det ser. 8 minus 3x är lika med 2. Jag har minus 2 där, plus 3x. Hoppas att ni ser. Jag har minus 2 där. Plus 3x. Ser jag att det här blir 0. Det här blir 0. 6 är lika med 3x. Det där är med 3. Det där är med 3. Så x är lika med 2. Så vet vi redan att x är lika med 2. Och y är lika med 8. Okej. B. Ekvation har en lösning, betyder att, vad betyder det? Att det får inte vara samma. A, så den här k-värdet får inte vara samma. Så det spelar ingen roll vilken A som helst, förutom när det är A kan inte vara negativ 3. Och alla B. Det spelar ingen roll vilket B. Då får man en korsning, om man säger så. Bara en punkt. Det här är ettan. Tvåan. Ekvationssystemet saknar lösning. Betyder att de är parallella. Så det betyder att när de är parallella, alltså A är lika med negativ 3, så är de parallella. Men däremot, de ska inte vara i samma linje, så B kan inte vara 2. Därför att om B är lika med 2, då är de samma linje redan. Det är den som är C egentligen. C, om de är samma linje, exakt samma linje, så lösning är oändligt. Och begränsat antal lösningar. Så. Nej, 3 är det. 3 är det. Så A är lika med negativ 3. Och B. Den här kan inte vara B är lika med negativ 2. Är lika med 2. Jag repeterar, kanske det var krångligt. Jag ska sätta den så att vi ser. Jag repeterar också. Så, ettan där, ekvationssystem har en lösning, betyder att den ekvation 1 och ekvation 2 kommer att träffas i en viss punkt. Så det spelar ingen roll vilken B är det. Det har ingen betydelse alls. Men däremot, A kan inte vara negativ 3. Kan inte vara negativ 3. Om det är negativ 3, då är de parallella redan som vi har skrivit i 2. Men i 2:an, det går inte att B är lika med 2. Därför att om de är lika med 2, de är exakt samma, så
är de på varandra. Då har man ett begränsat antal lösningar då. Det är den som är i trean.